Och då befinner vi oss under radiohuset, Bengt. Ja, här längst ner i radiohuset är den inte helt glamorösa dörren till guldgruvan. För det här är en guldgruva. Och vi ska träda in där och vi kommer känna att det är kallt. Och det är av tekniska skäl. Filmerna mår bäst då. Det är 13 grader. Nu ska vi se här. Hemliga koden in. Ja, precis. Och nu stiger vi in. Wow. Var är vi nu då? Vi är i filmarkivet eller tv-arkivet som sådant. Här ligger cirka 150 000 askar med 30 000 timmar film. De ligger inte exakt kronologiskt men nästan kronologiskt. Och film nummer ett här uppe, det är Andy Pandy från 1958, barnprogram. Och det är så kul med de här tidsbilderna, därför att barnprogram är någonting som speglar sin tid. Allt från Ville och Valle Victor, 70-talet är lite revolutionärt. Det här är från 50-talet och det är väldigt så här, oh kära barn, nu ska vi leka. Så att det är mycket 50-tal. Och är det här sånt som är digitaliserat redan eller är det sånt som är på väg till en digitalisering? Det är både och. Därför att när filmer blir digitaliserade så sparar vi dem. Vi slänger inga filmer utan det sparas här för evigt. Och det är vi glada för. Sen ser man lite olika typer av kartonger här också. Ja. De här håller bättre, de här plastkartongerna. Däremot är de tunga. För att den här miljön är ganska tuff att jobba i. Här är kallt, här är dammigt, här är... Och det är tungt arbete. Så att här har vi ingen robot. Om du bara tar fram en kartong, vad har vi här? Ja, vad sägs om John F. Kennedy död? Det här är ett ljud där. Alltså han dog ju 1963, så att det är mycket riktigt ett program från... 23 november 1963, det var dagen efter hans död, de var de snabba. Det var imponerande, ja. Och du Bengt, du har ju jobbat här väldigt länge. Vad är det som gör att du är så passionerad över det här arkivet? Ja, men det här arkivet är ju icke utbytbart. Här finns allt möjligt och vad man än är intresserad av. Jag är intresserad av musik och kulturhistoria, så där. Då finns det allt. Politik finns allt och just de här tidsbilderna som jag tycker så mycket om. Gamla journalfilmer. Vad är det som inte finns i det här arkivet? För visst är det så att allt är inte sparat? Nej, alltså bortsett om vi inte räknar materialet, för här är det då filmer och sen finns det annat på band och digitalt. Men alltså vad som inte finns i arkivet, det är väl så att när tv började på 50-talet så sändes mycket direkt och då gick det ut i etern och sen var det liksom borta när programmet var slut. Hylands hörna var ju det stora slagnumret på 60-talet. Av alla Hylands hörna som gick var i lördag, alla satt och tittade på oss, så finns det ganska få bevarade. Därför att det var, direktsändningen var en standard. Så det gäller också en del melodifestivaler. Till exempel 1973, Abba Ringring sändes ut då, men sparbandades inte. Och det finns inte ABBA, Ring Ring, en historisk, musikhistorisk händelse i svensk tv, det finns inte? Det finns inte i rörlig bild. Så det är annat som finns. Men det är också det att när tv startade på 50-talet så var mediet så nytt. Så jag tror inte det fanns en arkivpolicy. Jag tror inte riktigt att man tänkte, nu ska vi börja bygga ett arkiv för framtiden. Utan det ändrades egentligen 1979. För det tillkom arkivet för ljud och bild, ALB, som nu tillhör Kungliga biblioteket. Då hade man ett utbyte och det här pliktexemplar. Varför ska man bara spara på alla böcker och tryck? Varför inte också ljud och bild?
I ditt hjärta då, finns det någonting som inte är sparat som du verkligen liksom sörjer att det inte finns att ta fram idag? Ja, när jag var barn så jag såg på TV Timmen 1968 debattprogram. Där medverkade Country Joe and the Fish som sjöng I feel like I'm fixing to die rag. En riktig hippie hit. Den slutade med att de föll till golvet och samtidigt kommer Tore Skogman in och kliver över dem och sjunger Hesa Fredrik. Det har jag sett och det vet jag, det finns inte kvar tyvärr. Finns det andra så här myter om arkivet skulle du säga? Ja, det är väl det här med Trazan Apansson. Vad är det då? Jo, en gång hade jag en skolklass som var ganska tystlåtna och så hade de frågat ingenting. Så till slut har ni några frågor. Ja, men är det sant det där med Trazan Apansson? Jo, det är så här. 1976 gjorde Lasse Åberg en programserie, barnprogram, Trazan Apansson. Jättebra. Det har gått rykten om att den har blivit raderad av misstag. Det är så här att på den tiden så fanns det ännu ingen liksom policy om att man skulle spara allt. Och, så att det kan vara så att det inte sparades där, för det kan också vara så att det fanns och raderades som misstag. Vilket det är, det tvistas det om. Men det har liksom gått roll i det. Däremot spelar Lasse Åberg in en ny serie, Trazan Apansson, 1980, som jag tittar på idag när jag sökte Janne Schaffer Research. Och den finns. Och här finns egentligen inget modernare då som betaband och sådana saker? Nej, här är det bara filmer och filmer. Alltså man jobbar på film fram till sent 80-tal någonstans. Sen blev det band för hela slanten. Så att det här är ett arkiv som inte fylls på. Ja, det kan vara om vi får donationer, men inte normalt sett fylls det inte på. Så om man vill hitta ett gammalt betaband med 24 karat från 93, då vad letar man då? I Meta. Det ska finnas där. Och Meta det är? Det är alltså det digitala arkivet som vi har i alla datorer inom SVT. Varför heter det Meta förresten? Ja, det har inte med Meta Bergqvist, producenten, att göra. Jag vet inte. Men det finns fler arkivmyter? Alltså det finns en del. Det kan vara så att material har försvunnit. Det kan ofta vara lite politiskt betingat att det går rykten om att de och de inslagen i det och det ämnet har försvunnit och då man insinuerar att det skulle vara någon som har varit framme och nallat. Typ du eller? I arkivet? Ja, någonting sånt där. Men ofta är det mer triviala förklaringar. Det var ett program som hette Böglobbyn som gick på 2000-talet. Där det var en berömd scen, Sveriges första homokyss 1970 eller 71 eller något sånt där. Sensationellt då. Det var inte Rederiet alltså? Nej, precis. Det skulle varit det var dokumentärt då. Ja. Precis. Så då spräckte vi den myten. Och just den sekvensen var borta. Och jag kommer ihåg programledaren och ville gärna ha det till att det skulle vara någon konspiration eller så. Men det visade sig att det var en trivial teknisk miss som gjorde att det inte fanns. Nyheterna låg på film fram till 83 eller något sånt där. Och då kan det se ut så här. Detta är ett rapport från 1983. Det som finns här det är alltså inte studioreporter, för det finns inte sparat från den tiden. Utan det som finns är inslagen. Och de är väl bevarade. Men alltså sen gick man över till Hi-Band, så visade sig vara tekniskt sett skit. Medan det här har bra kvalitet och håller. Men det ligger då på små rullar. Vi vill ju att så mycket som möjligt av detta öppnas upp. Och en väg till det är ju naturligtvis öppet arkiv, som är den publika sidan. Jättebra. Där ligger en massa dramaserier, alla barnprogram, allt möjligt. Vi skulle vilja att det var mer som lades ut. Och min favorit är Kullamannen som sändes 67 och sen till repris sen, ligger på öppet arkiv. Jättespännande ungdomsdeckare, helt kuslig och mycket bra. Ja, det är ingen glam och glamour det här.
brukar säga att det här är representationsgången. Vi pratar om arkivmyter. En arkivmyt är att det skulle finnas en yxa med huggkubbe i TV:s arkiv. Varför skulle det finnas det? Ja, det finns en förklaring, men frågan är, det har gått lite myter tidigare. Är det sant att det finns en yxa och en huggkubbe i TV:s arkiv, eller är det bara påhitt? Vi får se. Okej. Vi går in och tittar. I negativa arkiv. Vi letar alltså efter yxa. Så här är det. Nu liksom för är det ju så att vi har material som vi inte har alla rättigheter till. Har vi inte rättigheter så ska materialet förstöras. Nu är det lätt att radera på datorn. Men för fick man radera det genom att fysiskt hugga. Så när jag börjar så är jag gamle chefen. Stellan Norlander står och hugga med yxan hugga film. Så att den här finns kvar som kuriosa. Men som ni förstår så använder vi den inte längre. Fantastiskt ändå. Ja, visst är det. Och här är resultatet. Ja. Det är det som ligger kvar. Det som vi inte ska ha. Där borta på hyllorna ligger till exempel Röda rummet, Hemsöborna och lite, många andra klassiker. Jo, det som är fantastiskt med SVT:s arkiv är ju, ja, det är mycket som är fantastiskt, men det är bland annat att vi har ju TV:s historia från 50-talet och framåt. Men vi har dessutom historien innan dess, gamla journalfilmer, SF:s journalfilmer, ni vet, med Farbror Sven och den här spiken. Ja, nu är alla glada Stockholm ute och promenerar i det vackra vädret. Och alltså, därmed täcker vi hela 1900-talet. Så att det är de här gamla SF-journaler, Kino, Nuet som vi äger och har alla rättigheter till. De är underbara. Friska fläktar dansar ringdans omkring trafikkonstapeln nedanför slottsfasaden vid Norrbro. Snövirblarna har ingen respekt för trafikkultur. Det är mycket gamla journalfilmer, de är barn av sin tid. Så att i den tidens fördomar är mycket kunglighet och invigningar. Hästhoppning är väldigt mycket, och mycket militärt sådär, och kuriosa. Men fantastiskt mycket nyheter också. Och jättebra inslag. Flickan på Fjällgatan stretar sig fram emot 30 sekundmeter storm. Här är resterna av det som en gång var den här mathissen. Som gick från gamla filmarkivet upp till Aktuellt med alldeles färska inslag som då kastades in i sändningen. Och ibland gick det bra, ibland blev det helt fel. Men ingen mat? Nej, ingen mat. Det är så här rester från en gammal tid som inte används, som bara, nej, som man inte tänker på. Lite kul. Ska du ta och visa dig där du sitter annars, ja, på er kundtjänst? Gärna. Och det här är vår kundtjänst. Med, här sitter Åsa och Beryl där bakom. Kundplatser. Och vi hjälper till med allt. Research. Vi gör gärna research. Som, alltså ämnesresearch. Just nu har jag hållit på med research i Janne Schaffer och svininfluensan. Och ja, det kan vara alla möjliga ämnen. Alla kunder kommer ju till oss med sina speciella förväntningar. Så och kunder i ert fall, det är ju de internt här, ja, på Sveriges Television. Precis. Det är de som jobbar för SVT. Mm. För när det gäller externa kunder så har vi en försäljningsavdelning som tar hand om dem. Just det. Som man ser. Och sitter det någon här någon gång då? Ja, alltså de som sitter här är ofta frilansare. Mm. Men här har vi några kvinnliga tv-pionjärer till exempel. Ja. Och där borta har vi stillbilder, för vi har ett fantastiskt stillbildsarkiv också. Ja, men vad tänker du, vad känner du när du ser de här gamla klassiska tv-bilderna då? Ja, men det är roligt, för att det är inspirerande när man söker. Så blir man fortfarande överraskad över vad som finns i arkivet. Mycket känner man till, det vet man, det känner man väl till. Nu ser man saker som
det oväntade. Ofta det här tidstypiska tycker jag är väldigt roligt. Men du Bengt, tack så jättemycket för att TV-fabrikens följare fick kika in i TV-arkivet. Ja men tack själv, fantastiskt jätteroligt. Kul. Ja, kul. Det skulle jag också.